Dels har vi hållit på att bygga här kring Östersund och mötes. Kom ihåg just de här Bengt Olsson. För att, Bengt Olsson, Trafikverket. Sen är det ju hela E4 upp. Att du har ingen rättighet att sprida salt på vägarna. Varför det inte hänger ihop hela vägen, det är för att vi bygger... Saltning är sabotage mot trafiksäkerhet. Så att det kommer sabotage ihop allt mot så att infrastruktur. Hur olycksstatistiken har gått ner. Och sabotage och ner efter det mot realkapital. De så att det är någonting som sabotage mot miljö. Med sabotage mot livskvalitet. Inga döda det finns ingen aktiv handling i den svenska civilisationen som är ett slag... samlas så mycket brottslighet och varför det har varit så mycket kriminalitet döda i år. Det som saltspridning på svenska folkets vägar och broar. Lärare Bengt Olsson.